Hej och välkommen till en helt ny video här på min kanal. I denna video så tänkte jag besvara en fråga som jag har sett att många har. Som har frågat lite ställt överallt. Och det är vad jag använder till för program och sånt när jag håller på med YouTube. Redigera bilder med, vad jag hittar bilder, lite sådana saker liksom. Hur jag liksom får ihop allting och gå. Så jag har gjort upp en liten lista här. Om vad jag använder för att kunna svara på det. För kanske, om ni kanske har lust att använda dem så rekommenderar jag. Dessa program kommer att se upp nu. Redigeringsprogram. Först använde jag ett kostnadsfritt program. För allt annat gick inte ihop med min ekonomi. För att jag hade väldigt, väldigt mycket dollar ändå. Så jag har också ganska dålig ekonomi just nu. Men jag tycker det lönar sig ändå med det här programmet. Så jag tycker inte att jag förlorar något speciellt på det. Från början så använde jag en app som Windows 10-datorer har, vad jag vet i alla fall, kanske finns något mer, som heter Movie Edit Touch. Och jag använder gratisversionen av den, det finns en betalversion också på den. Men jag nästan använder hela tiden, eller jag använder hela tiden gratisversionen av redigeringsprogrammet. Jag tyckte det räckte på den tiden eftersom jag inte gjorde några så här jätteprofessionella videos då. Jag gjorde bara videos bara för att komma ut till allmänheten, om man ska säga. Dels att jag inte orkar med någonting alls med redigering och sådana saker för att jag mådde piss då. Just nu så gör jag inget absolut annat om dagen, så blir det så att jag får mer intresse för redigering och vill lära mig mer och mer och mer om programmen. Så några veckor eller månader sedan tillbaka nu så använde jag ett redigeringsprogram som heter Premiere Pro, vilket är ett redigeringsprogram som är extremt, extremt stort, kraftfullt och väldigt professionellt. Det kostar dock pengar i månaden och jag har inte hunnit ännu hitta något sätt att kunna köpa programmet helt för framtiden så att jag inte behöver betala en månadsvis, kan jag köpa det helt istället. Eftersom att jag tycker att Premiere Pro är nog ett av de bästa programmen jag har haft liksom att göra med, och att ändå så är det inte så jävla dyrt heller tycker jag. En rimlig summa och för studenter som till och med studentrabatt. Jag provade aldrig Movie Edit Touch på full version, alltså en betald version, eftersom jag inte hade pengar till det. Jag kommer inte ihåg hur mycket det kostar, men som det låter på beskrivningen mellan redigeringsprogrammen så låter det som att Premiere Pro är ett överklass redigeringsprogram jämfört med Movie Edit Touch. Så Movie Edit Touch inte har samma funktioner som Premiere Pro har. Det finns så många valmöjligheter med just Premiere Pro-programmet. Om det finns så mycket som att man kan lära sig om det. Liksom typ så här, jag har hållit på med det någon vecka, månader, jag vet inte, jag har inte kunnat kolla längre. Och jag har inte lärt mig programmet helt fullt ut än heller. Men jag är på god väg, jag håller hela tiden på att lära mig något nytt om Premiere Pro-programmet. Och det tycker jag är väldigt kul att jag då tröttnar inte på programmet för att jag kan lära mig något nytt hela tiden. Men möjligheterna är jättemånga. Och jag är väldigt glad att det här är ett sjukt stort program med många valmöjligheter, och det här programmet är väldigt bra och sådär. Jag kan rekommendera det för pengarna. Skärminspelning. När jag började rekorda skärmen liksom på datorn och telefonen, så använde jag mig av gratisversioner av Bandicam från början. Jag dock inte ihåg vilken version det var då. Men jag tyckte att efter ett tag så blev det jättesekt. Jag kunde bara spela in 10 minuter och jag hade Bandicams watermark i videon hela tiden sen när det blev klart. Som sagt, så till slut så tröttnade jag på det. Och då fick jag lust att typ gå live, liksom typ så hålla på med liksom där med YouTube eller Twitch eller sådana saker. Varför ska jag spela? För jag spelar också en hel del. Och jag sökte runt på Google så ungefär en dag eller sånt där. Efter någonting så här som är tryggt, billigt och sådana saker. Bara för att jag skulle kunna passa på min ekonomi så inte jag ska få överkomligt kostnader liksom efter att jag redan betalade efter redigeringsprogrammet. Programmet, skärminspelningen som jag hade på dator, heter by the way OBS Studio. Det är en broadcaster, man ska kalla det för, som kan gå ut på Twitch, YouTube och många andra sådana kanaler på live. Men man kan också rekorda skärmen för att få liksom en fil på datorn, MP4-fil, vad fan man vill ha för fil. Det går väldigt en massa olika filer som man kan ha på datorn alltså. Och jag tycker att det är väldigt bra, för det är väldigt enkelt med instängningar där man kan så här rekorda i 60 eller 30-60 fps och sådana saker. Liksom det är jätteenkelt att förstå program. Man kan ha det svenska, engelska och massa andra språk också. OBS Studio är faktiskt ett gratis program, just nu i alla fall. Jag vet dock inte om de kommer ändra det i framtiden. Men det är ett projekt också, OBS Studio tror jag heter nu. Förut hette det bara OBS. Men att detta program var gratis, då var det verkligen en sak som gjorde mycket för mig. Eftersom att jag har ganska dåligt med ekonomin just nu. För när jag ska spela in skärmtelefon eller så här skärminspelning på telefonen, så brukar jag använda mig av två appar/program. Det ena heter Screen Recorder Plus 5 och det andra heter Game Screen Recorder. Jag är väldigt nöjd med båda för att inspela en skärm på telefonen.
Men jag önskar nästan också att Game Screen Recorder skulle kunna också gå live, kunna gå live på plattformen. Liksom. Det hade varit jättebra om de kunde gått live på YouTube eller Twitch eller sådana program. Liksom. Men tyvärr så går inte det just nu. Men jag hoppas att de fixar det i framtiden. Jag har gett det som tips till dem ett antal gånger om de ska fixa det. Thumbnail och bilder inom parentes bildredigering. Jag har länge bara sökt runt på Google för att hitta passande bilder och ha som heter thumbnail på mina videos. Alltså en bild som syns på videon så här innan ni kommer in på den. Så är det liksom en thumbnail där. Och då har jag liksom bara sökt runt på Google sen en bild som passar till det jag har gjort. Och utifrån det har jag gjort en länk i beskrivningen som äger den bilden. Eller där jag länkade där bilden kommer ifrån rättare sagt. När jag oftast hittat en bild liksom, så har jag gått in på en sida på internet som heter pansoid.com tror jag det är. Och där har jag mixtrat lite med bilderna och så här redigerat dem från början. Och det är gratis dessutom. Så jag ska passa in lite bättre videos och sådär. Och för att försöka komma så långt ifrån original som möjligt så inte någon kan stämma mig eller anmäla mina videos. Och sånt. Men sen har jag också gjort det ibland så att jag använder Snapchat som ett redigeringsprogram. Snapchat är ju absolut inte till för redigering och sånt, men eftersom effekter och filter och sådana saker som Snapchat har så har det funkat ganska bra till början då jag gjorde videos. Dock så har jag ändrat storleken när jag har gjort eller bilden från Snapchat eftersom att det är helt fel jämfört med vad datorn vill ha. Nu på den absolut senaste tiden, bara några veckor eller någon månad sedan tillbaka, så har jag använt mig utav Photoshop och gjort egna bilder, liksom att ta bilder under redigering, typ så här bara, boop, nej nu vill jag inte den det. Men sak samma, så har jag i alla fall gjort någon så passande bild till det, gjort helt, försöka helt original med bara de programmen jag har på datorn. Då använder jag oftast Paint, Photoshop för att redigera och lägga till effekter och sådana saker på slutändan. Det också ibland kan hända att jag ibland tar lite bilder från Snapchat, just bara tar bilderna från Snapchat. Sen lägger jag upp dem på datorn och ändrar dem utifrån där jag vill ha dem. Och Photoshop har jag fått ifrån samma ställe där jag har kört Premiere Pro. Och jag är helt nöjd med Photoshop också. Eftersom det är helt klart också professionellt. Jag måste säga att det är nog ett av de bästa bildredigeringsprogrammen jag har. Trots att det kostar pengar också. Men det är inga så jättestora summor som är överdrivna heller tycker jag. Ja, jag har gjort så att jag har köpt alla Adobe-program. Det är ju de som äger de här redigeringsprogrammen som jag har nu. Så jag äger alla deras program. Så jag kan i stort sett vara vad fan jag vill. Och jag tänkte så småningom gå igenom alla program och exakt vad de gör och vad man kan göra med dem. Så kanske ni har några idéer utifrån det vad jag kan skapa med på min YouTube-kanal. Kamera. För det mesta så brukar jag använda min telefon till att filma in och göra videos med. Och då spelar jag in i 30 fps i 1080p. Vilket är helt okej tycker jag. Ibland kan det också bli så att jag lånar ett kameror av människor jag känner. För att jag skulle kunna typ så om min telefon, liksom, för telefonkamera inte funkar någon gång ska jag låna någon kompis eller någon bekant eller sådär. För att få ut en video. Och jag har använt en sån typ kamera som har spelat upp i 4K. Eller 2K, jag kommer inte ihåg då. Men eftersom jag inte det kommer syns inte på min YouTube-kanal eftersom att min dator inte kan hantera och lägga upp i stora format. Så jag hittade redigerat 720p tror jag det här blir. I slutändan är jag gjort klart. Jag kan få upp till 1080 också men jag vågar inte pressa min dator för mycket eftersom att jag inte litar fullt kapabelt på den om jag ska erkänna det. Ja, men så småningom så jag tänkte köpa en riktigt professionell kamera själv. Där jag, ja, så jag kan inte ha en kamera själv liksom som är bra nog. Som helst kan ta upp 2K också. Som är redan klar och sådär. Så jag tänkte köpa en mikrofon och eget ljus igen. För just nu så använder jag mig utav sidolampa här för att försöka reflektera så att ljuset blir bra liksom för båda sidor liksom. Och det kan vara ibland jobbigt men också väldigt bra ibland. Just nu så försöker jag ha svart bakom mig så bara jag syns. Så ja, men det var lite allt för just nu vi använder för program och redigeringsprogram och sådana saker. Jag kommer länka dessa program så får ni gärna kolla igenom dem själva om det är någonting ni vill ha. Och priset för det här som jag har just nu, priset för alla de här programmen ungefär just nu som jag betalar är cirka 600 spänn per månad. Man kan välja att betala per år men det är, jag vet inte fan om det är dyrare eller billigare. Jag betalar i alla fall per månad för att jag märkte att det var det jag kunde göra just nu. Och ja, så jag tycker det är helt rimligt pris liksom för alla program Adobe har. Och jag kräver inte så mycket mer än just det här just nu i alla fall. Eftersom jag har en bättre dator som kan hantera lite bättre grafik och lite bättre sådana saker så skulle jag vara glad. Men det var allt för denna video. Hoppas ni gillar den. För gillar gärna ge en tumme upp och kommentera, prenumerera och kanske dela den vidare till någon annan som kanske jag behöver något tips på vad de kan använda i som redigeringsprogram och sånt i sina videos. Det var allt för denna video. Hej!